Likt en våg på havet är jag en tillfällig form. En rörelse framåt med ett säkert slut. Då vågen kysser stranden upphör dess individuella existens. Den blir ett med havet, som den ju alltid var en del av. På samma sätt är min individuella existens blott en våg av helheten. Jag är energi, jag är frekvens. Jag är havet och stranden och fiskarna och sanden. Resonans är en serie skulpturer inspirerade av tanken att allting består av frekvenser. Skulpturerna kom till vintras när jag hade ateljé här på galleriet i Viken. Jag skulpterade dem i lera, varefter jag göt av dem med hjälp av gips och silikon. Materialet i de slutliga skulpturerna är en slags akrylharts som heter jesmonite. I vissa av dem har jag även gjutit in detaljer av tenn.